Jag gör det. Ja, är vi i Vallarna i Frankeberg. Nu är jag i Frankeberg. Jag ska titta på Vallarna. Jag ska titta på vin. Va? Vad då? Nu ska du börja med YouTube. Jaha. Här är min video. Ska jag... På video. Är det ljud då? Ja, det är som vi pratar. Nu är vi på Vallarna i Frankeberg. Ja. Eller hur? Och här är det vackert. Ja. Det är ju det där, så.